Goddag allihopa. Mår ni bra? Ja! Kul att komma hit. Det här introduktionen är jag väldigt tacksam för. Det är precis som det ska. Även i undertexten. Det finns en sån här fin undertext som jag brukar sätta till mig själv. Du hade ett liv innan 2006, sen gick du till politiken. Jag hade ett liv, men jag har faktiskt smått att berätta att hon såg min föreställning igår. Så jag har väldigt stormen som jag gjorde på Göteborgs stadsteater. Jag var där i väldigt många år och regisserade. Och sen gör man misstag ibland i livet, va? Man går över till politiken och så. Ja. Sen börjar journalisterna ringa mig på natten och fråga om någonting som man inte har minst aning om. Men som man måste låtsas att vara väldigt självsäker på. Så jag försöker göra mitt bästa. Jag ska idag berätta lite grann om de förändringar som vi måste, som våra länder går igenom. Jag ska berätta lite grann om våra krav som det ställer på oss, på våra institutioner, på statens fungerande, på svenska institutioner och det som ni gör delvis. Jag ser att några av er har tittat eller lyssnat på mig igår, så ni kommer delvis att föra samma historia, men ni får skälla er själva. Men jag kommer lite grann att upprätthålla mig vid den aspekt som är någon sorts hur vi ska leva tillsammans. Men i det skulle jag vilja egentligen börja med den nya rollen som språket, som utbildningen, som bildningen, som svenska institutet och det ni gör här. För det också ändras. Det är också globalisering som driver fram förändringar i våra samhällen. Det kräver också ett jobb som ni har. Tidigare i världen, alltså Goethe-institutet i Sverige, gjorde en sån här, för tyskar som ville så här, inte glömma bort sitt språk ungefär. Och det gick jättebra fram till dess då man levde innan globalisering. Nu tror jag att Goethe-institutet har en helt annan roll, en helt annan dynamik. Och det tror jag också att svenska institutet har och måste ha. Alltså, för att i en globaliserad värld behöver vi inga katalysatorer. Vi behöver mycket mer språk och kultur och förståelse av andra. Och det måste gå enormt mycket snabbare. För nu har jag inte längre bara någonting som jag inte vill glömma bort, utan nu är det någonting som jag behöver för att komma till någonting annat. Vi kommer flytta på oss väldigt mycket. Människorna kommer flytta på sig i globaliseringsområdet. Jag brukar säga att politikerna som jag brukar, för att lugna allmänheten, säger att kriget i Syrien driver fram flyktingströmmar. Det stämmer inte. Det är en sorts naturligtvis. Vad vi försöker säga underförstått, under texten är: var lugna, var inte oroliga. När kriget tar slut så kommer människor att sluta komma. Det är det under texten som alla säger. Det är en sorts, det är det som ni naturligtvis förstår mycket bättre än jag. Problemet är att det är en mening som politikerna måste säga, för att annars skulle det känna sig att hur ska vi använda det? Men sanningen är att människorna kommer fortsätta komma även efter att kriget i sin del slut. Vad vi ser, det är globalisering. Globalisering gör att du för $200 kan köpa en biljett från Afrika hit. Och så länge som det är så kommer folk att fortsätta komma. Av olika anledningar. Vissa kommer gifta sig, vissa kommer komma hit för att de är kär i landet, vissa kommer för att få det bättre, vissa kommer för att bli krig, vissa kommer att... Det finns oändliga anledningar varför folk flyttar på sig. Men det kommer bli allt mer och det kommer spridas upp. Farten som människor byter länder kommer bli allt snabbare. Och därmed vårt behov av att akklimatiseras, av att känna igen landet, av att lära känna, att lära sig språket, av att förstå kontexten, av att komma till ett land som säger välkommen. Och det är det som vi måste lära oss. Jag kommer berätta delvis hur det inte gick bra i Sverige för mig, eller åtminstone hur landet försökte säga till mig och varför jag tyckte det var rubbet, var felaktiga signaler som jag fick från staden.
Och igår när jag berättade det ställde en kvinna fråga. Jag sa, men hur skulle det vara om en svensk familj kom till Bosnien? Jag förstod inte frågan, så jag svarade inte på det igår. Vilket jag tyckte var synd, men det är klart att det här exemplet, Sverige som jag tar idag, det är bara en liten del av hela problematiken. Det är exakt samma problematik som det händer när en svensk familj flyttar i framförallt någonstans i Europa, men också till och med. Exakt samma problematik, till och med värre. Till och med värre. Min fru är skånska. Hon brukar säga att hon är skånska och sen svenska. Okej, fine. Jag kan berätta när det händer. Vad händer när hon går till Bosnien? Det är nästan för det är nästan att göra sådana filmer som går kameran och bygger sig. Hur mycket saker som inte går bra i sitt drömmöte med andra kulturer. Där hon har en tolk. Alltså jag är en tolk av kultur. Hon pratar språk. Hon har lärt sig språket. Och har en tolk som kan tyda det som är underliggande. Och fortfarande är det fullt av omöjliga situationer som egentligen inte kommer ut. Så jag tror att mitt exempel Sverige bara är exempel som delvis är min egen erfarenhet som jag kan bringa fram. Men jag tror att det är exakt så. Överallt, inklusive States. Jag kom till Sverige 92. Jag var 60 000, då 160 000, det visade sig att vi blev 200 000 bosnier som Sverige väldigt generöst tog emot. Och jag tycker faktiskt att det folk brukar fråga mig sådär om Sverige som någon sorts land full av rasism. Jag brukar säga såhär, men hallå i stugan, vänta lite. Det kom ena kriget i Europa så tog Sverige nästan störst andel människor. Sen kom nästa krig som tog Sverige näst största antal med. Sen kom nästa. Det är så här, vad ser du där? Vad ser du i praktiska implikationer det där rasismen som du pratar om? Jag ser det inte i praktiken här. Jag ser det inte i det som är handlingen. I alla fall. Jag hade en mor som var sjuk. Det var anledningen att jag kom. Men eftersom min mor var inte längre kunde vara, hon jobbade som kulturattaché i en dåvarande forna Jugoslavien, men det landet existerade inte längre. 1993 existerade inget sånt land, så hon var lite så här, vad ska jag göra nu då? Och hon hade en cancer som har gått långt och metastaserat. Så egentligen kunde hon inte stanna kvar i landet, de bara inte tvingade henne ut. Utan då polisen så var någorlunda snälla. I det. Hon kunde inte återvända i Sarajevo där kriget rasade. Och där tillbringade jag större delen av 92. Och hon kunde inte heller någon sorts få vård. För hon är turist i landet nu. Så det var lite så här, in mellan olika system om ni förstår. Och det gjorde att vi fick betala hennes operationer själva. Vi var någorlunda välmående, så mycket man kan vara välmående när man kommer från socialismen. Men ändå. Men de där pengarna smälte omedelbart. Ni förstår, alltså det, en dag på Karolinska är en dyr dag. Det kan jag lova er. Det vet jag eftersom vi har betalat de där operationerna. Och det bara smälte omedelbart. Det var bara så, försvann allt som man hade, mer eller mindre. Och då handlar det om att hitta jobb. Då är det bokstavligen så här, hitta jobb nu. Och när jag berättar detta så låter det så här. Jag vet ibland här berättar det och folk tycker så, åh stackars pojke. Jag tycker inte att jag var stackars pojke överhuvudtaget. Jag var tacksam att jag var i Sverige. Jag tillbringade ett år i en stad där krypskyttar sköt på en dagligen. Jag lärde mig avgöra skillnad mellan en granat som flyger på en och en som flyger förbi en. Levde under ett år i en stad där det inte fanns mat eller vatten eller någonting sånt. Och att komma i den stunden till ett land där det finns lampor. Alltså lampor är bevis att det inte faller granater. Det förstår ni. För att när det faller granater då spricker lamporna. Omedelbart. Lufttrycket spricker allt glas. Och att komma till ett land där det finns lampor som lyser. Det är så här. Vad mer kan man begära av livet? Om ni förstår vad jag menar. Jag menar kontrasten.
sälj det i mitt perspektiv då. Det var perspektivet någon som tillbringade ett år i ett krig. I alla fall, det var att bara hitta jobb. Bokstavligen hitta jobb nu. Så gick jag sån här till en kiosk. Frågade om, har ni någon tidning på engelska? Ja, det hade de. Det var så här, okej, okay, fine. Det var någon platsannonstidning, jag minns inte längre. Jag minns bara att det var grön. Jag vet inte varför. Vissa saker fast. Det var så här ljusgrön. Arbetsförmedlingen tror jag. Ja, det var någon som sökte målare i Sundbyberg. Målarfirman i Sundbyberg. Och visst, åkte jag dit. Hittade killen. Han hade någon sorts fem invandrare som målade. Så här, men jag kan också måla. Det funkar väl. Kan inte måla, har inte målat hela mitt liv, vet verkligen inte vad man målar, men jag ska lära mig, jag är snabb. Och killen var också snabb, något sätt att säga, ungefär, jag brukar skämta, jag vet vad han tänkte så här, det här killen är lång, han behöver inte stiga för att måla uppe, va? Så anställ honom för helsike, jag stiger mindre, så kan vi få större vinst. Men det funkar jättebra. Och han sa till mig så här, jo, men bara jag ska säga till dig, imorgon när du kommer, jag anställer inga människor som jobbar svart. Så du måste ha papper, du måste fixa det där. Så, och hur man fixar det orkar jag inte så här syssla med. Det är ditt jobb. Och jag, ni förstår, jag precis kom till landet. Jag var så dum så att jag svarade. Ja, okej, jag fixar det imorgon. Det är förmodligen det dummaste saken man kunde säga. Det, nu efter 30 år i Sverige tycker jag så här, dummare saker har jag inte sagt någon gång. I alla fall. Imorgon på Sveavägen en så här kontor. En kille som sitter där och så försöker jag få tid och han vill inte anfatta. En invandrare kommer med en påse. Jag hade en påse alla mina diplom. Så en plastkasse som jag, när jag bråkade mig fram till ett möte, bokstavligen bråkade mig fram till ett möte där han var enormt sur, enorm. Och så började jag möta med att lägga fram alla de där diplomerna på ordet. Kan du hjälpa mig att hitta mina papper för att jag har hittat ett jobb? Och han är så sur så det liknar ingenting. Han är, ja. Lunchen är sabbad av det här killen som tror att han är någon. Och så säger han så här, men vänta. Bara så här, ungefär så här, låt oss tala allvar. Det är inte meningen att du ska jobba. Du är flykting. Det är någon sorts, för det första. För det andra, om du ändå vill jobba så är det otroligt komplicerat. Du måste ha ett tillstånd för att inte ha tillstånd. Och sen så här, vad sa du? Jo, du måste ha tillstånd, arbetstillstånd. För att inte ha arbetstillstånd. Och med det söker du sen arbetstillstånd. det här kan inte stämma. Och jag säger, jo det stämmer. Det är precis så här är det. Det är så här. Om du vill jobba i ett land där du inte har tillstånd. Då måste du först söka tillstånd för att inte ha arbetstillstånd. Och så, det är så här. Men du skojar med mig. Nej, han skojade verkligen. Och till slut så sa han så här. Och vill du ha det där så får du åka till Flen. Var ligger Flen? Ja, i alla fall. Det tog mig 3 månader att hitta alla de där papperna. Allt möjligt som jag behövde. Efter 3 månader gick jag tillbaka till killen och sa. Nu har jag hittat mina papper. Läs alltid. Skulle du kunna tänka dig anställa mig som målare? Och killen var så här. Men herregud. Det där huset här målat för länge sedan ungefär. Jag har bildat 3 firmor efter det. Så är det inte klok. Stick och hitta något annat jobb. Vilket jag gjorde också. Okej. Det är en bild som jag ska ge. Den andra bilden som jag tycker är också en väsentlig bild. Som jag ska sen försöka tolka. Det är nämligen när jag hittade ett annat jobb. Det var skådespelarjobb. Regissörjobb. Något sorts allt möjligt. Jag gick till en grupp och sa, hörni, jag har avslutat regiutbildningen i Sarajevo. Jag har sysslat, jag har gjort 30-tal, 40-tal föreställningar innan jag kom hit. Så här, jag kan någonting, jag kan stå på scen, jag kan säga några repliker så där. Om det krävs så, jag kan köra buss, jag kan göra, alltså någon sorts, anställ mig för guds skull. Så här, jag kan vara tekniker. Så här. Allt, jag gör allt, bara anställ mig.
Och de anställde mig. Och det var i det där bussen var en tjej som pratade, som var, hennes föräldrar kom dit under 50-talet, 60-talet, va? Hon var väldigt någon sorts ung när hon kom, jag tror att hon var ett år, och kunde inte prata bosniska längre. Men hade rätter där. Och då sa jag till henne, men det är jättekul, jag turnerade tidigare föreställningar, det är inte så glamoröst som det låter. Ni vet så här, teaterlivet, föreställningar, allt det där låter lite så här glamoröst, premiärer, film. Det är inte det minsta glamoröst. Det är så här, åka från Stockholm till Umeå i oändligt många timmar, bygga föreställningen. När man har byggt föreställningen, sova i shabbiga hotell, så här, spela föreställningen och så gå tillbaka och sen köra samma. Det är verkligen, det är inte kul att göra. Men sen sa jag till henne så här, jag har gjort det tidigare, jag vet hur svårt det är. Så låt oss försöka använda det här tiden på ett bra sätt. Lär mig svenska, så ska jag lära dig bosniska. Det är en sorts. Vi pratar svenska i några månader bara och säger inte ett ord svenska, förutom svenska. Och det var precis så, vi verkligen bestämde oss att göra så. Hon senare blev min tjej också. Och det var tre, fyra månader, bokstav bara svenska, punkt. Ingenting annat. Och jag kan lova er att ha intim relationships, för att kalla det så. Att ha sex med någon på ett språk som man inte förstår. Det är inte så här jätteroligt, va? Det leder till vissa missförstånd. Men det var så. Fyra månader bestämde vi oss. Vi pratar svenska i varje situation, oavsett vad. Och efter fyra månader pratade jag svenska. Jag sa okej, pratade som mer eller mindre som nu. Hon var inte så jättepig på att lära sig bosniska, mer eller mindre. Hon tyckte jag var så där. Och sen så kan du lära mig några så jättefula ord. När jag går till något ställe så kan jag säga bara så. Och det gjorde jag också. Men det var ingenting annat. Hennes lust var ganska begränsad till det. Okej, och så turnerade vi det bokstavligen 6 månader. Turnerade fram och tillbaka. Efter 6 månader kom jag någon gång hem. Och så väntade en sån här kuvert från SFI hemma. Så här, boom. I brevlådan. Så här, ah, vad är det här? Jo, du ska komma till lektionerna. Välkommen till SFI. Du har fått en plats. Så här, men jag pratar ju svenska. Så här, ska jag gå till svenska för invandrare? Så ja, du ska gå till svenska för invandrare. Okej, okay, och så går jag tillbaka till gruppen och säger så, men vet ni vad? Jag har faktiskt fått en sån här kallelse för svenska för invandrare. Det känns lite dumt så här att jag ska gå dit, men jag verkar, och det är verkligen så här, det står så här, det är obligatoriskt, punkt. Vad ska jag göra? Så säger de så här, nej men det funkar inte, det går inte att göra så. Gå dit och prata med henne så löser det sig. Så går jag dit, Skärholmen. En kvinna i Skärholmen, SFI i Skärholmen. Och kalla henne för fröken. Fröken. Fröken, kan jag hoppa över lektionerna i svenska? Nej, det kan du inte. Varför kan jag inte göra det? För att du måste sitta här. Men varför måste jag sitta här? För att om du någon gång i livet ska få a-kassa så måste du gå till svenska för invandrare. Du har inte rätt till a-kassa, du har inte rätt till försäkringen, du har inte rätt till någonting annat. Det här är en del av vår introduktionskurs i Sverige. Och den är obligatorisk, punkt. Och sen, men jag pratar ju svenska. Ja, men det spelar ingen roll. Det är så här, du ska gå på lektionen i svenska. Och så blev det naturligtvis bråk och det blev jättebråk och så blev jag skrikig som man är ibland när man är jätteirriterad. Och hela det bråket var på svenska. Hon och jag pratade svenska, bråkade på svenska, men det gjorde absolut ingenting. Rektorn kom så småningom och sa så här, nej, det är, så här, du får gärna hoppa av, men du får ingen a-kassa i led, du får ingen försäkring, du får ingen sjukförsäkring, så här, men varsågod, om du vill så är det är bara gå. Jag sa, okej, vad ska jag göra? Och så sätter man sig där, så satte jag mig i lektionerna. Jag pratar sen, mer eller mindre som idag. Och så sitter jag där med folk som säger så här, jag, du, hon, han. Och det är så här, det här är inte sant. Jag fick tillbringa där, tror jag, 6 månader.
bokstavligen 6 månader på en utbildning som jag absolut inte behövde. Och inte heller någon sorts mina pengar kastade i det där, i den sjön. I alla fall, när det där blev slut så var jag kom tillbaka till gruppen och sa, men nu kan jag spela en gång till om ni vill ha mig, så att jag kan vara mer lite grann. Då till och med pratade på scenen, det var någon gruppscen och så skulle vi skrika, vi skulle vara så här publik och skriva. Och jag pratade på svenska på scenen, det var så här, det funkade. Och så sa de så här, jo men det, du får gärna komma tillbaka, men bara du vet, vi slutar nu. Det är så här, turnén tar slut, väldigt snart är over. Ja visst, då det gör inget. Säg till dem, men vet ni vad, Marika Lagenkrantz var i den bussen. Som jag då inte vet vem Marika, jag har ingen aning vem är Marika Lagenkrantz, utan det är så här, det är någon tjej som är i bussen. Och som jag blir ganska god vän med. Och så säger jag till Marika så här, men kan inte vi göra så här, vi bygger en fri grupp. Så här, i Stockholm, vi söker lite pengar, vi lånar lite pengar, vi gör olika saker. Och vi fixar allt som vi har gjort här, fast i Stockholm, så att vi inte går runt, inte turnerar hela helsike. Och då säger hon så här, jo men det är jätteroligt att du vill, jag är ungefär så här sysslat med fria grupper 60 år. vad heter det? Ljudcirkus som hon var med i. Det är så här, ja, jag har gjort det där i 15 år, men om du är pigg så kan jag hjälpa dig utforma en sån här ansökningar och allt sånt, men jag är inte pigg. Och några är pigga och några är inte pigga. Ungefär. Den som har jobb är inte pigg. Den som har jobb är pigg. Okej, fine. Jag skrev ansökningar. Jag skickade. Jag minns exakt, bokstavligen, att jag skickade till alla jag kunde hitta i telefonkatalogen. Det är så här. Alla teatrar. Alla ungefär kultur. Svenska institutet bland annat. Alla banker. Alla möjliga. Låna oss lite mer. Fixa. Vi kommer fixa det här. Och jag är helt övertygad att jag kan göra det. Jag har gjort det. Inte ett svar. Fick inte ett svar. Efter ungefär 4 månader kom första svaret som var studiefrämjande. Och då sa de så här. Ja, ni kommer få ungefär 500 kronor. Jag minns inte vad. Det var någonting symboliskt. Men när ni har spelat färdigt. Jag sa, ja men när ni har spelat färdigt, det är om 3 år. Så jag kan inte riktigt vänta så här 3 år på det här. Ja, det var det. Och då gick jag med Marika Lagenkrantz ut och så sa jag så här, men Marika snälla, berätta för mig, det här är något fel va? Jag gör någonting fel. Jag skickar 500 brev, ingen svarar. Uppenbarligen är jag dåre som ingen vill säga så här, du är dåre. Utan de bara försöker någon sorts låtsas att jag inte finns. Och då säger hon så här, nej men det är inte så, utan det är så här, vi ogillar dig i Sverige. Det här är Sverige, du låtsas kommit till USA. Du låtsas kommit till någon sorts till land där du ska visa upp dig, kolla vad jag kan. Jag är så här entreprenör, jag bygger nya företag, nya jobb. Så här, vi tycker det bara är jobbigt. Vi tycker att du är så här, no. Ställ dig i kön, det kommer gå bra för dig. Det här är Sverige. Så staten löser det efter ett tag. När det kommer din tur. Ungefär, ta din kölapp. Och jag säger, men jag har ingen lust att ursäkta. Så här, att jag har ingen lust att göra det. Jag har ingen lust att ta kölapp och vänta. Men så här, du får göra precis vad du vill. Men jag bara säger till dig. Vi uppfattar det här bara jobbigt. Vi tycker att du är jobbig. Okej. Okay. Och det intressanta är när jag berättade det här historien igår så kom en amerikan efteråt och sa så här, åh vad skönt att du berättade den här historien. Så säger jag så här, varför det? Så här, jag har varit så här, och de säger hela tiden så här, prata långsammare och inte så pushigt. Jag säger okej, fine. Då kan vi dela den erfarenheten. Ja, i alla fall. Jag gick någon sorts försökte, kämpade vidare, skickade till alla, försökte göra blåste upp luft av ingenting. Men jag fick inget. Jag fick inga pengar. Jag fick ingenting. Så jag fick snäll på knäna gå till Dramatiska institutet och säga så här. Hörrni, jag har gått en akademi för scenisk gestaltning i Sarajevo. Kusturica var min lärare. Alltså Emir Kusturica som gjorde. Jag har ganska bra, så här, ganska bra skola. Väldigt uppskattad. Hallå. Men jag fick bara så här
jag är jättepigg på att gå hela utbildningen om igen. Och är verkligen intresserad av er här. Och Lennart Hjulström var där i juryn och Kjell Gred. Jag minns att Kjell Gred bara tyckte så här, åh nej. Och vem har katten släpat in? Men sen kommer de efteråt och säger så här, jo men vi gör någon sorts extra plats åt dig. Okej, extra, alltså jag är inte riktigt inne, men jag har extra plats på Dramatiska institutet. Ah, fine. Och så naturligtvis, efter 3 månader när man ska visa upp sig, så har alla studenterna gjort någon liten grej, någon liten scen. Och jag, för att visa att jag kan allting, så har jag gjort en hel, som en riktig invandrare, va? Riktigt svartskalle. Så jag har gjort en hel föreställning. Hel föreställning, 1,5 timmar. Så Pelikanen, Strindberg Pelikanen. Och de spelar till mig och jag minns att Lennart Hjulsen sitter och tänker så, är han inte klok? Alltså. Och Kjell Grede tar mig. Alltså, jag var otroligt glad när ni berättade att ni undervisar om svensk kultur. Svensk kultur är enorm på alla sätt och vis. Bland annat, den mannen har gjort en av de filmerna som ni gärna får visa era studenter. Som heter God afton, herr Wallenberg. Jäklar vad bra. Kjell Grede tar mig in i det. På den tiden fick man röka på Dramatiska institutet. Nu är det en sorts snart dödsstraff på det. Men i alla fall, då var det han räckte pipa. Så tog han mig in i rummet och säger, men du kan det här va? Och säger, ja men jag har gjort 30 föreställningar innan. Så jag har gjort några filmer. Så jag, men det är bara, jag är här för att jag hittar inget jobb. Så det är därför jag är här. Det är så jag låtsas vara så här jättepig. Men det är inte så här att jag dör av lusten att sitta i bänken här 4 år till. Och då säger Kjell, jag ska återkomma. Så kommer han om 3 dagar, verkligen. Han hade alltid fötterna på bordet och rökte pipa. Det är fullständigt omöjligt idag. Och sen säger han, vi gör så här. Du söker praktik. Du söker praktik på någon teater. Och säg inte vilken praktik det är. Säg inte vad det är. Utan vi bara söker praktik och låtsas att det är så att din slutpraktik, efter 3 år gör man också någon sorts. Men vi säger ingenting. Vi skriver det och vi gör det för så här vid Dramatiska institutets papper och vi så här torrstämplar hela pappret. Och vi skickar runt. Och så här, absolut, visst. Tar exakt samma ansökan på exakt samma papper, skickar runt till alla teatrar, till alla institutioner, till alla. Vet ni vad som hände? 500 svar. Välkommen. Vad vill du ha? Så här, Göteborgs stadsteater, dit jag slutade, säger, vill du repetera på stora scenen? Alltså förstår du, repetera på stora scenen. Det är så här, stora scenen kostar ungefär 1 miljon per kväll. Det är så här, när man är teaterchef, vilket jag har varit i 10 år, man bara tar bort allihopa från stora scenen. På stora scenen ska gå föreställningen rulla oavbrutet, för det är där vi tjänar pengar. Och de bjöd mig att repetera på stora scenen. Alltså att förlora 1 miljon per kväll. Det är så här, vill du repetera på stora scenen? Och jag sa, ja. Om jag måste. Och jag gjorde det. Det var precis så. Jag gick dit, gjorde min praktik. De gav mig ungefär så här, ja, 3 veckor. Och jag gjorde en hel föreställning på 3 veckor. Så här, jag kan göra det så här snabbt. Och då kom de dit och då var han det chef på teatern så här, men kom Ronny Danielsson. Så här, kom, vill du ha anställning här? Ja, det vill jag. Så här. Och jag fick anställning där, jobbade där 10 år. Så småningom efter 10 år i jobbet där blev jag teaterchef på samma teater. Dit jag kom så här, fuskintyg. Bokstavligen. Och någon gång under de där åren åkte jag tillbaka till Kjell för att tacka honom och säga. Och han var så här, nej, det var bara glädje att hjälpa dig. Det är fint. Jag känner till Bosnien. Han verkligen kände till, alltså Kjell Grede kände till vartenda film gjort i vartenda land. Dramatiska institutet kunde beställa filmer från olika länder. Alla filmer som har gjorts det året i landet. Han beställde det och tvingade några stackars studenter att titta med honom. Men han tittade igenom allt. Han kunde varenda, alltså det är enormt. Kjell var enorm på alla sätt. Och då säger han så här, nej men jag känner till bosnisk film. Jag känner väldigt, väldigt många. Han kände fler regissörfilmer än jag kände. Och det ska bli jätteroligt när du återvänder någon gång. Att säga jag har hjälpt bosnisk film. Och någon sorts, du är, ja, det är bara kul.
Och då säger jag så här, men vänta, allt låter jättebra. Bara frågan är, varför säger du att jag ska återvända? Vem har sagt det? Har jag nämnt det? Nej, kom igen. Det där behöver vi inte diskutera. Ska vi slå vad i 100 spänn? Ja, okej. Okay. Varför jag berättar det här, allt detta? Jo, för att försöka lite tillsammans med er tolka de signaler som jag fick från svenska staten. Jag kom 24-årig. Jag hade nästan 2 universitet. Kunde prata både engelska och franska. Var hur pigg som helst. Kom från ett krig. Och var beredd att göra vilket jobb som helst. Måla. Bring it on. Så här, var som helst. Det var verkligen inga problem någonstans. Det kommer en sån kille. Jag kom tillsammans med min syster. Hon var programmerare. Programmerare. På början på 90-talet. Hon jobbade då med IBM. Hade sin firma i Sarajevo som gjorde projekten för dem. På 90-talet letade jag efter programmerare med stor förstoringsglas. Så här, vad är de? Vi behöver dem. Ni vet. Hon var i Sverige i 3 år. Vår mamma gick bort. Vi begravde henne. Samma dag när vi la mamma i marken så sa min syra, jag går härifrån. Och vad var, frågade varför det? Så sa jag, vet du vad jag fick? Hon var doktorerad dessutom. Jag är doktorerad programmerare. Jag kan ha sorts var som helst. Jag kan jobba till vem som helst. Vet du vad jag fick erbjudande? Efter 3 år kom någon från ABB i Västerås och sa, det vore jätteroligt om du jobbade lite svart åt mig, så säljer jag projekten till ABB, så funkar det så här. Och då sa han så här, ursäkta, jag har inte utbildat mig till doktorsgrad i programmering för att jobba svart. Det sa, jag sticker härifrån. Hon stack och hon lever i Denver. Hon levde först i Vancouver. Det var dit hon flyttade faktiskt. Och sen flyttade firma, så flyttade de också till Denver. Alltså det är en sorts, förstår ni vad jag pratar om? Det är de signalerna. Vad fick jag för signaler? Jo, signalen var, du är pigg kanske på att jobba. Du har inga problem att måla väggar. Men vi vill inte ha det. Det är så enorm byråkrati som finns omkring detta. Och vill du jobba ändå med det, så åk för helsike till Flen och hämta ditt jäkla tillstånd. Det är det som var signalen. Den andra signalen i detta var, vet du vad, vi har förvaringsplats för er invandrare. Och det är svenska för invandrare. Där förvarar vi alla. Och vi fullständigt struntar om du kan språket eller inte kan språket. Det är inte det som är poängen. Du har inte förstått att det är din plats. Det är där du ska vara. Tredje signalen var, om du mot förmodan vill därifrån försöka dig slå in i samhället, så försök inte ens på några andra sätt än vårt sätt. Ställ dig i kön, ta kölapp och sitt stilla. Ingenting annat kommer gå. Och fjärde signalen är, vi kommer alltid tro att du vill återvända, att du trivs bättre där, att du längtar. Vi sätter 100 spänn på det så här, på någon sorts, med någon som är vän. För att vi kommer tro att du är som potatis. Ja, verkligen, och det är historia som jag har hört, jag vet inte, nu sysslar jag delvis med jordbruk. Men de säger så här, planterar du potatis i en mark, i en jord, så kan det bara växa där. Flyttar du den så dör den. Det är någon sorts grejen med potatis, jag vet inte varför. Men ungefär så betraktar man mig. Flyttar jag dig så kommer du dö. Är du i Sverige så misstrivs du. Du har problem. Du är hel människa bara där nere. Och du kommer längta dig. Och vi kommer hela tiden fråga. Jag har sagt någon gång till min fru, vet du vilken fråga jag har fått mest i hela mitt liv? Funderar du på att återvända? Det är den fråga som jag mest gånger svarat på i mitt liv i Sverige. Och jag börjar jävlas. Ursäkta att jag säger det. Jag börjar jävlas med att svara nej. Inte det minsta.
Längtar du? Nej, inte det minsta. Och de där blickarna. I den stunden är så här. Now we have a problem. You know, Houston, Houston. Houston, Houston. Alltså, det är bokstavligen. Det är så här, han, vadå? Du har inga problem att lära. Nej, jag har inga problem att lära sig. Tycker jag säger jättebrallan. Och det där är någon sorts förvirringen i den stunden. Så här, hur ska vi hantera det här svaret? Jag är faktiskt jag har inte någon sorts uppsättning frågor som kommer efter det. Utan jag står stilla. Stum. Folk har ofta frågat mig, är det här någon sorts utslag av rasism? Och jag brukar verkligen säga så här, det där är dumheter. Det är dumheter. Sverige naturligtvis har rasism. Men det där var absolut inte på något sätt någonting rasistiskt i det. Det här var ett uttryck av en goda viljan. Det är någon som ville hjälpa till. Hela tiden hjälpa till. Åh, kolla. Och det slutade så illa. När någon frågar mig så här, varför har det gått bra? Det har gått bra för mig. Det är verkligen så här, jag har varit teaterchef, jag har varit regissör, jag har varit statssekreterare, sitter nu i Europaparlamentet. Man kan inte klaga på min karriär, va? Och då frågar jag, varför har det gått så här? För att jag låtsas vara döv. Jag har haft resurser, jag har haft 2 universitet, jag har kunnat språk. Jag har kommit dit och allt som ni sa låtsades jag inte märka. Jag bara låtsades så här, okej, jag hör inte, jag går då en annan väg. Men problemet är, mina vänner, att det är väldigt många människor som inte har 2 universitet när de kommer till ett annat land. Som inte kan språk, och som måste lita på den signalen. Som måste lita på att ja, men de här verkar uppenbarligen vilja mig väl, så jag får väl göra det som de säger. Det enda som jag gjorde ingenting som de sa. Bokstavligen. Försökte någonstans fuska mig igenom allt. Okej, är det lektioner i svenska? Ja, men då får jag skriva upp mig så gå på toaletten och försvinna. Förstår du? Alltså, det är någonstans precis tvärtom. Precis tvärtom. Jag gör allt som ni inte säger. Och det där är, det är inte rasism. Utan det är en oförmåga att hantera nya människor, nya förhållanden, nya saker. Jag lever med en svenska, skånska. Hon brukar säga att hon är skånska, inte svenska. Okej, nu har jag sagt det. Men i alla fall. Vi går och firar midsommar. Och då frågar jag henne så här, vad ska vi göra? Så säger hon, ingenting. Vi ska inte göra någonting. Och när vi kommer dit så inser man så här, men det är dirigerat i varenda sekund vad vi ska göra. Och alla vet exakt hur det ska vara omkring bordet. Vad är det som ska serveras? Vem ska säga vad? Vem ska hålla? Det är exakt. Och hur ska vi hoppa runt de där grudorna som vi ska hoppa så småningom? Det är helt. Men hon märker det inte. Och när jag pratar med henne så ser inte det. Hon lever så indränkt i den kulturen. Att för henne är det så självklart att hon säger till mig, men det finns ingenting som vi ska göra nu. Och det är någon sorts uttryck för kulturer som inte har vana att träffa nya människor. När vi gick till Bosnien, det var därför när någon ställde frågan igår, hur skulle det vara i Bosnien? Jo, det är så här, hon går med mig till Bosnien och så säger hon, så vi går och käkar. Och då käkar jag en sån här bosnisk mat på street food. En sån här cevapcici heter det, någon sorts variant av köttbullar med lite bröd. Så här, som korv i Sverige ungefär. Så här, det käkar man ofta, det är en sorts, man bara tar. Och så går med hon i en sån här affär och så säger hon till mannen där. Då säger hon så här, jo, jag vill ha så här te cevapcici och kaffe. Och då tittar man på henne så här, men det går inte. Så vadå går inte? Jo, men ska du ha cevapcici så ska du också ha yoghurt. Men dricker yoghurt med det. Så hon, nej men det fan, jag vill ha cevapcici i kaffe. Så, nej men det går inte. Och det där bråket blev till slut. När hon var en sån här enorma argument. Som sa, men ge mig för helst, jag betalar. Ge mig cevapcici och kaffe. Så kommer han med kaffe. Kastar det framför sig och säger så här, du, om du får ont i magen, skilj inte på mig. Och sen, det mesta är,
Så kommer vi hem. Så berättar hon det för min morbror. Mannen världsvan, verkligen bokstavligen världsvan. Han har bott i States, han har bott i Finland, han har bott i Danmark. Han pratar enormt många språk, professor i europeiska. Ni fattar alltså. Hon har hittat sin, så här, någon som hon kan klaga till. Så går hon till honom och säger, vet du vad? Nej, jag beställde gelato och kaffe och han sa så här. Och så lyssnar han på det hela tiden. Så säger han på slutet när hon har berättat hela historien. Så säger han, men han sa ju rätt till dig, man kan inte ha det så här. Men alltså vad jag försöker säga, du lever indränkt i någonting. Och det är inte utbildning som hjälper dig. Det är inte någon sorts språk, det är inte det som hjälper dig. Den kulturen är osynlig för dig, för du lever i den diskursen. Och det är bara när någon kommer utifrån som man förstår att aha, så gör vi. Jag brukar säga, och det här är verkligen sant. Jag viftar med händerna, som ni märker. Och då kommer alltid någon efteråt, att jag har pratat, så kommer någon säga, vad härligt osvensk du är. Så man tänker så här, oj då, det var så här mycket som behövdes för att jag skulle inte vara, det är inte någonting dåligt, det är inte någonting pejorativt, det är inte någonting som man ska skämmas för, det är härligt, men du är inte en av oss. Och det är där någonstans problemet är. För om svensken är det som gör de där sakerna, som vet vad det är som man gör på midsommar. Om jag som invandrare aldrig blir upplärd, diskuterad, har möjlighet att ta till mig det. Då kommer jag aldrig bli en del av Sverige. Och då kommer i Sverige inte finnas plats för mig sån som jag är. Då kommer i Amerika inte finnas plats för er som ni är. För att det här är plötsligt någonting annorlunda. Plötsligt så här, du är inte en av oss. Vi tål det, vi tycker det är helt okej. Vi är till och med förtjusta i det. Men du är inte en av oss, du kommer aldrig bli en av oss. Och det där är enormt problematiskt för någon människa som försöker leva i ett land. Och det är där jag menar att er roll i den processen uppstår. För att om någon kan förklara för mig vad det här är. Om någon kan bringa upp det i dagen. Om någon kan säga till mig, så här brukar vi göra. Så har jag en chans att både anamma, diskutera, protestera, vad som helst. Göra tvärtom. Dansa banging när ni dansar. Någon sorts hoppa gruda. Det spelar ingen roll. Men jag har en chans att förhålla mig till det. Om jag inte har en chans att någon bringar den kulturen till mig. Att den öppnar dig åt mig. Du har ingen chans att bli en delaktig del av den. Jag har bokstavligen ingen chans att bli en del av er. Och ni har inte en chans att bli del av det här landet. Här är lite annorlunda, lite bättre. Jag ska komma tillbaka till det. Det där skapar enorma spänningar. Det skapar enorma spänningar i immigrationskretsar, människor som bara tycker så här, det här landet är hemskt. Ni har ett enormt generöst land. Det är faktiskt, låt oss vara allvarliga, det är väldigt få länder som ger sina både medborgare och icke-medborgare så mycket som Sverige ger. Och så samtidigt har ni befolkningen som tycker att men de här människorna hatar mig. Hur kan det gå ihop? Jag menar, om någon här sa de här människorna att här, Amerika ger inte mycket till sina medborgare. Det är ett tufft land. Det är så här, du förtjänar det får du. Det är inte så här att åh, nu delar vi generöst. Så här. Men Sverige delar generöst. På vissa ställen fortfarande väldigt generöst. Och samtidigt har du befolkningen som tycker så här. Men de här, de verkligen hatar mig. Invandrarna tror ofta att människorna i Sverige, att svensken hatar dem. Så man tänker så här, hur har vi kommit dit? Ett generöst land som tar väldigt många invandrare, som ger väldigt många chanser och samtidigt alla de människorna tror att man hatar dem. Och det är verkligen, verkligen, jag har flera exempel. Flickan som lärde mig svenska, hennes mamma bor Landala, Göteborg. Efter 40 år pratar hon inte svenska eller knappt svenska. Knappt kan säga några ord. Knappt.
Och någon gång vi hade fest och jätteroligt, vi bjöd alla människor dit och hon var där och så säger så här, men hur sjutton kommer det sig? Och då säger hon så här, rakt ut. Så här, för att vi har aldrig känt det här landet som, vi har aldrig trott att det här är vårt land, vi har aldrig sett vår framtid i det här landet. Vi har väntat på att återvända. Vi har levt med koffertar i hallen. Varje sommar vi skulle återvända. Nej, det är inte det här sommaren. Okej, nästa sommar. Nej, det är inte det här sommaren heller. Nästa sommar. Och hon har aldrig upplevt behov av att lära sig svenska. För hon har inte sett. Hon sa, de vill inte ha mig. Okej, jag är här någon sorts. Det var MCCD överenskommelse. Vi jobbade på Volvo. De behövde arbetskraften. Ja, fine. Men vi är här tillfälligt. Vi är bara på, alltså, ja, jobbar, pendlingslägenhet. Ni vet vad man har i pendlingslägenheten. Jag är som Europaparlamentarik, har man pendlingslägenhet i Bryssel. Jag har pendlingslägenhet. Det är skjorta, tandborste och tandkräm. Det är det jag har. Det är min pendlingslägenhet. Jag planterar inga blommor. Jag gör inga paprikor på balkongen. Jag gör inte sådana viner som jag gillar. Det är stället där jag bara måste vara. För att jag jobbar från måndag till fredag där. Sen går jag mitt hem där jag planterar paprikor och jag lagar mat och umgås med mina barn. Det är så de upplever Sverige. De upplever Sverige som att det här landet vill inte ha oss. Vi har kommit i en situation där ett generellt land som tar många invandrare har invandrare som tycker så här, men de vill inte ha oss. Hur 17 har vi kunnat komma dit? Och det är inte en, det är många. Det är många som tycker samma sak. Och å andra sidan, samma misstron finns också hos svensken. Samma misstron. Tro mig. Jag har varit i de där sammanhangen otroligt ofta gånger. Man dricker lite, man tar några glas och så kommer en sån här fråga. Men du, alltså, nu när vi känner varandra, va? Kan jag inte bara få säga ärligt så här? Är inte invandrarna såna här? Och då tar man sig för pannan så här. Men det är en så här, först tar man sig för pannan för att tänka, varför kommer den här frågan först efter fyra glas? Och det andra är, varför kommer den överhuvudtaget? Alltså varför har vi inte tagit upp det? Det är en sorts idén om kollektiva, det blir bara bisarrt att ta det. Men det finns samma misstron, samma någon sorts, okej, men ja. Och det leder till enorma problem. Och ska vi fortsätta så? Och ska människorna fortsätta komma? Ska ingen försöka förmedla kulturen, språket, ska ingen försöka vara katalysator. Då har vi jätteproblem väldigt snart. Enormt snart. Och det är inte bara i Sverige utan överallt. Jag avslutar med en historia som jag tror man kan lära sig från det här landet, från Amerika. Som jag tror mycket, det är inte bättre land, men det är på det sättet är det bättre. Ingen av er har kommit från, några har kommit från Sverige. De som har kommit från Sverige satt sig i taxin, jag satte mig i taxin. Och då frågade han taxichauffören och frågade, var kommer du ifrån? Så brukar jag säga, Somalia. Vad känns det hemma? Är det här eller i Somalia? Då brukar de säga, så i Somalia. När jag jobbade som statssekreterare gick vi till Rinkeby. Frågade folk, så här, känner du dig som svensk? Det var nästan så det uppstod bråk. Så är du inte klok? Är du inte klok? Vadå? Försöker du såra mig? Så här, sorry, det var inte så elakt menat. Det är bokstavligt. Vi var där varje termin, försökte vara i någon förort, ministern och jag och staben. Och någon sorts frågade folk, de bara tyckte så här, stick härifrån om du ska ställa sådana frågor. Det är någon som sa ungefär så här, det tar sex generationer, han visste exakt hur många. Det tar sex generationer att bli svensk. Okej, fine. Ni förstår vad jag menar. Ja, men här finns det någonting annat. Här finns det en, amerikanerna är bättre på att utveckla känslan av tillhörighet. Mycket bättre. Jag har statssekreterare kommer att titta på medborgarceremonin. Jag ska berätta om den här ceremonin som är enorm, lämnade ett spår i mig. Madeleine Albright var där, ambassadören fixade att jag skulle komma. Ja, det var kul. Det var någon sorts jag skulle titta på att vi ville lära. Ni vet hur de ser ut i Sverige. Har ni varit på dem? Alltså, gå inte dit. Jag bara kan säga så här. Istället ser det ut så här. Invandrarna har köpt stora flaggor. Stora svenska flaggor. Enorma. Som de står och viftar med. Va? Där är det så här. Nu ska jag vara medborgare.
Och där uppe står det så här svenska politiker som bara tycker skäms att de står där och tycker, kan inte någon förklara för dem att man inte viftar med flaggan? Det är så där, åh, det där är jobbigt och det är så plågsamt att vara på den där ceremonin. Det är verkligen så här, don't go there. Nu kanske jag har blivit lite bättre, men jag var på några innan vi gick. Det var plågan. Det var bara så, jag vill inte vara här. Vi kom dit och så var det Madeleine Albright som gjorde en hel show av detta som jag först efteråt förstod. Hon gjorde, det var några invandrare, hon låtsades, eller hon, när hon läste deras namn så låtsades hon inte kunna ett enda namn. Så hon gick igenom de där namnen och sa så här, idag ska jag hälsa välkommen till EU-medborgarskap till Mohameda. Alltså, ni vet, så här, det där blev bara jättejobbigt. De här människorna har stått där och de kände så här, nu ska vi vara medborgare. Hon stackade sig på scenen, berättade dåligt oförberett tal. Det kom människor ut. Det kom en orkester som gjorde inte saker mycket bättre utan mycket värre. I en sån här orkestra som låter med så här trummor i ett litet rum. Det blev bara så här yrjobbigt. Och sen kom det där medborgarskap oath. Vad heter det på svenska? Ed. Medborgarskaps ed. Och det blev bara ännu jobbigt. Allting blev jätte jobbigt. Och sen när de gav det där eden så förstod man, nu är det någonting annat. Nu klättrade hon upp på scenen. Berättar en historia om sin mamma, om flykten, om Tjeckien. Så sa min mamma har flytt från Tjeckien i det här tyget som hon hade på sig. Som jag har låtit se om. Och det är på den jag håller medborgarskapsceremonierna. Och det plötsligt blev så här, wow, nu händer någonting i rummet. Och då sa hon till de här människorna som satt där, de var ganska få. Så sa hon verkligen saker som jag minns fortfarande. Hon sa, vet ni vad det här handlar om? Det här är inte en kväll som handlar om era tillstånd, om era möjligheter att få jobb, pengar, bringa hit familjer, rubbet. Det är bara praktikalier. Den här kvällen handlar om att ni har nu blivit en del av oss. Och i den sekunden upprepade hon alla de där 20 namn utan att titta på papper och uttala dem perfekt. Och vi satt där och bara lipade. Det är så här folk som bara tänkte, ja, nu är jag så, ah! Det är en sån här stund som man tänker så här, nu händer någonting viktigt i det här rummet. Nu händer någonting på riktigt. Det är någonting annat. Och det där är amerikanerna bättre på. De är mycket bättre på att säga till människor som lever här, det finns plats i det här landet och just nu finns det även plats efter den här stunden när vi har gett dig medborgarskap, finns även plats för en som lyfter med händerna när han pratar. Just nu har vi gjort plats åt dig. Och just nu har vi lärt oss ditt namn. Och just nu kommer vi att anstränga oss i det. Och det är enormt bra. Det är stor sak. Det är en bra början till någon sorts globala världen. Till det som händer i globala världen. För när ni frågar taxichaufförer här. När ni går och frågar dem. Jag hade en igår som körde mig igår från vår där vi åt mat. Och frågade honom, var kommer du ifrån? Och det är exakt samma historia. Den här killen var irakier. Alltså irakier. Och jag frågade honom så här, var kommer du ifrån irakier? Vad känns det som hemma? Var, är det hemma i Irak eller här? Så säger han, här. Är du amerikan? Ja, jag är amerikan. Det var helt omöjligt att komma förbi det. Han var amerikan. Och han hade sin identitet som var irakiska identitet. Han kunde länge berätta, sen fick jag höra hela vägen, då fick jag höra historien om det. Men det är oväsentligt. Han är en del av det här landet. En del av det här landet. När vi lär oss detta kommer bli väldigt mycket bättre. Mitt medborgarskap kom med bokstavligen i en gul kuvert, blöt, som väntade väldigt länge på mig. När jag öppnade så var det två papper,
Ena var upplysningen att jag fick rätt, att jag har rätt att ha medborgarskap och de har godkänt det. Andra var upplysningen att jag likaså måste bli upplyst att jag har rätt till återvändningsbidrag. Visst är det signal, va? Det är den signalen man skickade till mig. 70 000 på den tiden. 70 000. Vad man sa till mig. Ja, vi gav dig medborgarskap. Men kan inte du bara gå? Kan inte du bara gå? Vi betalar. Vi betalar. Och jag tänkte så här. Nej, jag ska nog inte gå. Men vad jag menar är följande. Här finns i Denver. Min syra. Som nu inte längre heter Selimovic. Gift. Men alltså, det kommer finnas i 500 år kommer här finnas någon. Det kommer bli som de här historierna när jag lyssnat i början. När vi har sett de där sångerna. Det blir bara så här fantastiskt att höra att någon här någon gång har kommit. Och att ni känner igen de historierna. Det blir någon sorts, det blir bara, wow, världen öppnar sig. Den stora världen öppnar sig nu. Och så kommer det bli också för min syra. Om 70 år kommer någon att komma hit och berätta så här. Åh, det var någon gång som det kom bosnier. Jag kollade vilka fåniga sånger de hade. Och alla kommer bli jätteglada. Men när vi lär oss det. När vi lär oss att vi ska dela vår framtid med varann. Så kommer vi lära oss första steget i att hantera den globala världen. För att vi ska faktiskt leva tillsammans. I Sverige kommer mina barn att leva 500 år framåt. Kommer hitta någon som heter Selimovic. Det är faktiskt så. Och era barn kommer att gifta sig med mina barn. Eller era barn kommer att gifta sig här med de här barnen. Och det är lika bra att vi lär oss hur man hanterar den världen. För att om vi lär oss kan vi ha en bättre framtid. Om vi inte lär oss så kommer det bli ganska komplicerat. Tack så hemskt mycket för att ni lyssnar. Jag svarar gärna om det finns några frågor, om någon vill fråga någonting. Det finns här. Marcus Hanglid, forskare i statsvetenskap. Hur mycket var dina erfarenheter av Sverige du kom? Fascinerande att höra om. Hur mycket var det en drivkraft att ge in i politik? Var det något som drev att så här, ja. Men det var det som var en av de starka katalysatorerna. Jag skojade lite grann, man jobbar. Politik är väldigt smutsig och väldigt värd. Jag skulle inte rekommendera mina barn om de sa så att vi tänker vara politiker, så skulle jag säga vänta lite, sansa dig. Pappa gjorde misstaget. men det, man går i politiken för att man vill förändra någonting. Man går i politiken för att göra det. Vi förändrade en del. Så jag var statssekreterare med ansvar för integration bland annat. Vi förändrade några saker. Bland annat, jag hade velat slakta det där återvändningsbidraget 100%. Jag blev inte tillåten, men nu är den så pass lite pengar. Så det är, och den skickas inte samtidigt. Och det upplyser. Ja, det är en av de saker som vi bland annat gjorde. Men man går in i politiken för att förändra det. Sen upptäcker man att politiken är väldigt mycket mer än så. Det är någon sorts värld av house of cards som man får leva med och härda ut. Men det är en annan sak. Det är någon sorts, det är priset för politiken. Men jag gick för det här. Och bland annat några av de sakerna som jag pratade nu om har vi förändrat i regeringen. Dock för lite. Det är fortfarande samma mentalitet. Det är samma tankesätt. Inte bara i Sverige. Överallt. Jag lovar det. Överallt. Här kanske finns en början på någonting annat, för att amerikanerna har en annan historia. De är byggda av en annan, på ett annat sätt. Men överallt är det samma historia. Överallt. Och det blir bara värre och värre och värre. Och jag tror att man måste förändra någonting radikalt. Ja, vi fick inte göra det. Vi var koalitionsregering och regeringar är alltid någon sorts. Ja. Först är det fyra partier, svenska allmänheten och så vidare. Men någonting har vi gjort bättre. Jag är helt övertygad om. Och både så människorna innan oss och efter oss kommer att göra bättre. För det beror på typen på invandringen.
invandringen på 60- och 50-talet, arbetskraftsinvandring. De skulle jobba där, de skulle återvända. Det var det som var underförstådda avtalet. Kom hit, vi behöver arbetskraft. Tjäna pengar, sen går ni tillbaka. Det var det som var någon sorts, ingen sa, men alla visste vad det handlade om det. Det är bara när världen förändrades så fortsatte vi med samma politik. Och då blev det jättefel. För att nu kommer inte folk för att göra, utan nu är det helt andra saker. Jag har också. Låt mig korrigera det. Den är inte tänkt så. Men den måste bli så. SFI är tänkt som ett nätverk för att lättare återvända. Nätverk av egna landsmän. Det var så när, det finns i propositionen när den kom. Så man har tänkt så på SFI. Som en sorts att skapa nätverk bland människor som kommer att umgås i det här landet. Och som sen när de återvänder har nätverkat lättare. Så det är tänkt utifrån den gamla politiken. Det är tänkt som en sorts nätverk av dina egna landsmän. Som du skulle ha som hjälp senare. Den måste bli precis så. Det måste bli ett ställe där man upplyser om kultur. Där man inte träffar bara sina landsmän. Eller helst inte. Några, utan några andra. När man träffar svenskar. Där man, alltså det måste bli någonting helt annat. Det måste bli det som ni försöker vara. Det är en sorts kulturkatalysator. Snabbare erövra språket, kulturen, kunskaperna. För att kunna klara mig i det här landet. Att lära ett språk betyder att lära sig en kultur. Aha. Och det går inte bara att visa grammatiken och sånt, det går att vara så. Ja, ja, ja. Det är därför som att det redan finns institutioner så att säga att arbeta med. Ja. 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 Nu har vi under vår tid har vi faktiskt separerat SFI från samhällsorientering som vi har kallat det. Där, för att man har upptäckt att de där SFI håller inte kvalitet ofta. Och att människorna bara står där och SFI är som alla andra säger, man vet så här på vilken nivå man kommer in, hur snabbt de ska komma ut. De som kommer på A-nivån, som inte kan språket, som är dåligt utbildade, som inte är, de dröjer väldigt länge. De som kommer på D-nivån, de kommer ut på 6 månader, ut med kunskap om språket. Det är väldigt segregerat in i helsike. Så det måste göras någonting åt det. Men poängen med en sorts SFI att försöka förbättra kvaliteten, och genom att säga okej, samhällsorientering kan vara separat. Samhällsorientering kan vara, för att inte det skulle någon sorts gegga ihop språkinlärning. Men tanken är att du kan inte ta bara en eller andra, utan du måste ha både samhällsorientering och SFI. Och samhällsorientering är precis det här som vi pratar om. Någon sorts sätt att jag måste fatta någonting om det här landet innan jag kommer. Och det är otroligt få människor som lär en. Sverige är ett samhälle som är kulturellt homogent. Kulturellt homogent. Så homogent att de flesta svenskar kommer svara på frågan, finns det någon svenskhet? Kommer de säga, nej det gör inte det. Det finns ingenting som är svenskt. Det är så här vanliga diskussioner i Sverige. Det finns ingen svenskhet. Man bara känner så här, herregud, jag har aldrig varit i landet som är så. Det är så allt ska göras. Jag vet till och med hur jag pratar, säger min fru ibland. Nu är du väldigt mycket bosnisk. Det är så här. Alltså det finns något sätt som vi ska förhandla om våra saker. Det är otroligt mycket. Det är väldigt kulturellt homogent. Men Sverige har blivit mångfaldsland. Vi har lika många invandrare som Amerika. Nu till och med mer. Och fortfarande en homogen kultur. Och om du inte lär de här människorna vad är det som är svensk kultur. Va? För att de är där både för att ta emot den, för att förändra den, för att bringa någonting som är bra med sig. Så att du vet, det finns en dynamik. Om du inte gör den dynamiken, då har du inte fått vinsten av invandringen. Då är de människorna bara där på sidan om. I ett förvaringsställe som heter SFI.
Du måste få en dynamik. Ta du den fantastiska saken som ni gör, så kommer vi att ta det. För det verkar vara väldigt klokt. Och ni verkar ta det här, för det här är också väldigt klokt. Alltså, wow! Kolla vad som händer i någon sorts vinsten av invandring. Vinsten av melting pot. Det finns där på andra sidan. Du lyfte handen först. Och så kom inte micken till dig. Så tänkte jag... Du har ju en enorm stor erfarenhet som du har delgett oss nu när det gäller hur man upplever situationen när man kommer till Sverige. Jag undrar, hur använder du den stora erfarenheten som EU-parlamentariker? Hur konkret påverkar du EUs migrationspolitik i det dagliga arbetet? Vad fokuserar du på? EUs migrationspolitik är ju en stor massa som man måste strukturera på något sätt. Vad är det du fokuserar på utifrån dina Tyvärr så sysslar vi i EU väldigt mycket om migrationspolitiken. Det är den som vi har sysslat med de sista 2 år i princip. Bara pratat om migrationen och fördelningen av människor. Och någon sorts möjligheten att andra länder, vissa länder vill inte ta alls. Och ni vet hela den där debatten som pågår i Europa. Och som på sitt sätt är någon sorts nödvändig men tyvärr inte så uppiggande. När det gäller integrationspolitiken så är EU väldigt försiktig. Jag har försökt driva fram att det där blir lite mer. Men länderna är väldigt måna om att behålla den delen för sig själv. De ser det som vissa länder ser det som någon sorts som ett problem eller som en möjlighet som hör till olika departement. Alltså vad man placerar integrationsministeriet säger väldigt mycket vad man ser invandrare som. Här är det under ministeriet av säkerhet. I Amerika. När jag besökte amerikanerna och pratade med dem. Det är så här Homeland Security. Det är där det integrationspolitiken är. Och bara det säger någonting så här. Vad är invandrare? Invandrare är hot. Eller hur? Det är hot som kan vara. Det är ISIS-krig eller vad det må vara. Bara det. Alltså placeringen av under det departementet säger mig allt. Hur man ser på invandrare. I andra placerar man det någon sorts i det här arbetskraftsdepartementet. Då är det ofta placerat i Tyskland. Det är så här arbetsmarknadsdepartementet. Som fortfarande behöver inte ha industrialiserats av så mycket som andra länder. Fortfarande har någorlunda enkla jobb. Det är dit invandrare ska. De ska fylla de där hålen. Och i Sverige har man placerat den väldigt ofta i en sorts minoritetspolitiken. Vi har varit placerade under minoritetspolitiken. Sen under andra mandatperioden under arbetsmarknadspolitiken. Som har också någon sorts. Så vad man placerar den är väldigt olika hur man ser invandrare. Och då vill inte länderna släppa på det där. De vill inte att någon annan land kommer och säger men vi vill att ni betraktar så här invandringen. Så nej, vi betraktar invandringen så här. Och där är vi, just nu har EU blandat sig bara i utbyte av goda erfarenheter. Det har vi drivit igenom. Så vad finns det för goda erfarenheter i olika länder för att försöka bringa över och spegla och försöka lära. Men huvudproblemet är att länder ser viss invandring på ett olika sätt. Och vill väldigt gärna behålla det. Det är något tyvärr, det är så. Jag var chockad när jag kom hit. Under min tid som statssekreterare kom jag hit och pratade med dem. Homeland Security. Och jag sa, okej. Så chefen för departementet är polisen mer eller mindre. Så jag sa, okej. Då förstår jag mycket väl vad ni pratar om. Men migrationspolitiken har vi pratat om i all oändlighet i EU. Det är det enda som vi har pratat om de sista 2 år. På gott och ont. Här var det. Förlåt att jag dirigerar, men jag ser vem som... Ja, det är inte så mycket en fråga som en kommentar. För 30 år sedan blev jag skickad ut för att hjälpa med en invandrare att intervjua folk som var av nordisk avstamning i Nebraska. Och så kom jag till ett par gamla svenska män. Och när jag kom hit så hade de... Är du svensk eller är du skåning? Ja, just det. Ja, men min fru är verkligen...
Det är väsentligt i den familjen. Alltså det slarvar man inte med. Också hur man lär sig. Jag gick in hennes familj, eller nu vi har del av det skånska länga. Det är en sån här skånsk länga som är ganska låg, va? Och jag slår hela tiden i den där dörrposten, va? För att jag är lång. Jag går hela tiden och så. Och någon gång efter så här 17:e gången jag har slagit mig, så går jag till hennes far och säger: men skulle vi kunna i vår del, det som är vår del, skulle vi kunna heja de där trösklarna upp? Och så. Den blicken, alltså. Den blicken i den stunden. Och den där otroligt tydliga undertexten som det gav. Vilken barbar hon har gift sig med. Det är så, okej. Okay. Aldrig mer kan jag ställa frågan. Ursäkta, jag kan inte prata så högt. Jag ska försöka. Jag sitter så mycket på min läsning, tack. Jag har en fråga om jantelagen. Om? Jantelagen. Och på vilket sätt du tycker eller tror att jantelagen påverkar den här attityden som du har märkt av att det är. Och jag tänker särskilt på den här den straffen som Axel och Sandy Moss nämner i boken Flykting, Korsarsyttspår. Att nummer 11 på listan efter de tydliga reglerna av jantelagen, det är nog någonting i det lagen. Tror du inte att vi vet någonting om dig? Alltså. Jag tänker på läroböckerna som kom ut för några år sedan. Som skulle användas för att lära svenska till invandrare i Sverige. Och det var en bokskrivare i Sverige. Och vi började använda det här i USA också när jag först började jobba heltid. Och till skillnad från de tidigare böckerna så försökte de här böckerna att spegla liv, spegla invandrarnas liv i stället för svenskarnas liv. Alltså, det verkar så dumt att man ska försöka förklara invandrarnas liv i Sverige för dem. Alltså, men det var så många, otroligt många dumheter. Alltså, det finns en kille som heter Carlos som jobbade kvinnor hela tiden. Ja, det var ett samtal om, ja, vi vill gärna uppvakta liv på sin födelsedag, men det är så svårt att se på kineser och gamla de är. Alltså, det fanns sådana kommentarer i Så jag har tänkt att det har med någonting med jantelagen att göra. Det här om vi och dem. Men jag undrar vad du tycker. Tack för frågan. Jantelagen säkerligen påverkar. Jag har inte funderat på det. På vilket sätt det finns någon sorts direkt påverkan i det här. Men jag kan kommentera på det här frågan om, det är en ständig fråga som jag pratar om. Någon sorts att man i de böckerna, jag har haft de där böckerna där man har försökt förklara för mig hur bosnierna är. Så man börjar känna så här, det här var så hopplöst från början. Någon sorts projekt som inte riktigt går hem. Och det blev bara fånigt i det här. Men det är utifrån den där fantastiska rädslan som vi har i Sverige att säga, det här är vi. För att man upplever att det där meningen skulle vara statisk. Problemet är bara att utan den mening finns ingen möjlighet för mig att säga okej, okay, men jag kan berätta för er att det här är dumt och det här är jättebra. Så kan vi bråka lite grann så kanske blir det någonting av det där mötet oss emellan. Men om du aldrig säger till mig vem du är så kan jag aldrig integreras i det samhället. Och det där oviljan att säga vad Sverige är har så radikaliserats att till slut finns ingen, varken svenskhet, Sverige eller någonting, utan böckerna om invandring handlar om vilka invandrare är. Så bosnierna är så här. Så man bara känner så här, nej, bosnierna är verkligen inte så, det första. Och det andra är så här, det här är så dumt att försöka berätta för någon som är från Bosnien hur bosnierna är. Det blir bara konstigt. Men det där är också någon sorts med frågan om, det är en fråga som handlar om att invandra samhällen lär sig väldigt snabbt att saker inte är självklara. Det är inte självklart att det är så här midsommarlunchen som är det absolut viktigaste.
För det gör jag fortfarande, jag säger till min fru. Men vi kan väl komma på middag, jag är stressad och jobbar. Och då är hon så här i upplösningstillstånd. För jag sa, det är lunchen, idioten, som är grejen, inte middagen. Och det är så här, jo men berätta för mig så kan jag förhålla mig till det. Jag kan inte förhålla mig innan du berättar för mig. Och det där oviljan att förhålla, att berätta att så här är vi. Uppfattas väldigt mycket i Sverige som något sorts konservativt och därmed ska undvikas. Fast det är enda chansen för invandrare att säga, okej, det där är ni. Så låt oss försöka nu vara inte konservativa utan förändra det där. Ni förändras, vi förändras. Det är helt klart att det kommer bli en förändring i detta. Men någon måste säga vad det är. Invandringssamhällena tar upp det på ytan och pratar om det. De samhällena som är kulturellt homogena, de pratar inte om det. Allting är underförstått. Så alla vet i Sverige exakt vad som inte är svenskt. Alla. Fast ingen kan berätta vad som är svenskt. Men alla enas otroligt snabbt att det där är väldigt osvenskt. Det är så här, aha, men hur kunde ni komma fram till det? Förstår ni vad jag menar? Det finns någon sån, allt det är underförstått, det ligger under ytan. Och mina möjligheter att som invandrare få ta del av det är noll. Och jag menar att invandringssamhällena kommer att kräva att vi vänder på det där. Ingenting underförstått. Ingenting. Så du måste börja från början och förklara för mig där uppe. Så kan jag förhålla mig till det. Och första steget är att få någon sorts dialog är att du berättar vem du är. Och så ska jag berätta vem jag är. Så kan vi försöka hitta något möte där. Eller någonting. Och det kommer inte bli lätt. Alltså, jag ber om ursäkt att jag är lite... Att jag kanske... påpekar, men det kommer inte bli lätt. De där debatterna kommer bli svåra. För att varsågod, jag menar, ni som är pigga, okej, starta en diskussion om burkini nu, den som är pigg. Det är en jäkla svår diskussion. Den är inte lätt, alltså. Eller hur? Det är sista som har debatterat i sig. Det är svåra diskussioner. Det finns ingen självklart. Jag har inte hittills träffat någon resonabel människa som säger så här, ah, men det är självklart att det är så här. Det finns otroligt många om och men i den där debatten, va? Och det gäller att mejsla sig fram enormt känsligt i den. Men om du undviker den så kommer vi aldrig komma någon vart. Vi kommer aldrig att röra. Utan du är någon sorts, du är där, jag är här och vi låtsas att vi inte finns. Enda möjligheten att vi börjar är att vi träffas. Och det kan bli ibland svårt. Det är bara så. Men det är bara att säga, okej. Okay, det måste upp på ytan och det måste pratas om. Och det måste. Jag menar, när du flyttar in i en lägenhet med någon så upplever du samma situation. Efter 3 månader kommer en sån här fråga. Vänta lite. Först är man jätteglad 3 månader. Man kommer inte ut ur sängen efter 3 månader. Så här, ursäkta. Väntar du verkligen att vi ska tillbringa vårt liv så här? Att du aldrig ska diska. Eller hur? Och du ska aldrig... Jag menar, jag vet, ni har inga sådana diskussioner jag bara. Ni har inga, ni är så jämställda. Det finns 2 här. Ta dem snabbt. Ja, ta dem snabbt så jag tar alla. Tack för att du har jätteintressant föredrag. Känner igen mycket av vad du berättar om din ankomst till Sverige som inte du besökt. En sak som tips mig ganska tidigt då är att komma in på arbetsmarknaden är en av de viktigaste grejerna för att kunna integrera sitt samhälle. Det finns tydligen 2 förslag i Sverige just nu. Det ena med att ha någon mindre arbetslön för att göra invånarna mer attraktiva att komma in på arbetsmarknaden. Och den andra, LO, som säger nej, inga lägre löner för alla måste ha lägre löner. Varsågod du där? Ja, men kan vi ta de här, jag svarar på det, kan vi ta de här 2 så att vi hinner allt? Så att folk inte blir, jag svarar på den, absolut. Okej, okay, jag vill bara kommentera lite, för jag har den konstiga grejen att jag har invandrare i Sverige och invandrare i USA. Jag bodde i USA ganska lång tid, kom tillbaka till Sverige med en amerikanska man och sen kom tillbaka hit. Så jag har sett mycket av det som du pratar om och jag tror det har mycket att göra med svenskarnas väldigt snäva komfortzoner. Så de var väldigt ovilliga att fråga honom, vem vill du berätta om dig? Istället säger de, vi känner amerikaner, vi vet hur amerikaner är. Vad försvarar dig när vi talar om vad vi vet redan? Så vad görs
politiskt eller kulturellt eller genom media för att svenskarna ska bli mer öppna. Ja. Mm. Mm. Absolut, jag svarar på den och så var det någon sist. Vem var det? Det var... Ja. Och det var du också, du kommer också få det. Ja, det var egentligen ingen fråga. Jag tyckte, jag vill bara tacka dig Jessica för allt som du har givit av dig själv. Det var fantastiskt. Och jag har verkligen fått en aha-upplevelse. Jag hoppas att jag kunna använda mig av detta. Där jag kommer gå fram i framtiden. Och där mina elever. Vi behöver förändras som människor. Vi behöver vara öppna. Vi behöver kunna ta emot varandra som vi är. Och vi är alla lite färgade, tror jag, på bakgrund. Och vara beredda att kunna. Oh ja, oh ja, oh ja. Det är fantastiskt. Tack så mycket. Tack. Det här sista också. Jag tänkte bara fråga, nu när du har jobbat som politiker och som teaterregissör, vilka möjligheter för förändring du ser inom de här två sfärerna? Väldigt kort, jag ska svara på tack. Tack för din kommentar. Jag ska svara på de här tre frågorna. Politisk förändring är mer förändring som är direkt. Det är så här, du chattar oändligt många middagar om någonting, det händer ingenting om du är teaterregissör. Om du är politiker samlar du 51% av ett rum som heter riksdagen eller parlament, så har en förändring skett. Det är en sorts instant. Och på det sättet är det enormt mycket. Men du kan inte förändra diskursen i samhället. Det är samhällets diskurs förändras med teater, med förändring, med kultur, med någonting annat. Det är lite djupare. Du som politiker kan förändra konkreta saker. Inte det som är djupet. I den här frågan, jag tror att i frågan om öppna arbetsmarknaden, jag tror att både jag och mitt parti står mer att man måste öppna den arbetsmarknaden lite grann. Jag är helt medveten att det kommer kräva att människorna som har det svårast kommer få det lite svårare. Men då måste vi hitta ett sätt att hantera det. Som vanligt är liberaler någonstans i mitten. Och så, men det måste öppnas fast vi ska hjälpa. Ni vet så här, man är lite schizofren som liberal. Men det är nog, det måste öppnas. Människor måste komma in i Sverige och det måste öppnas. Men när arbetsmarknaden öppnas så kommer de som är i botten av arbetsmarknaden få det svårare. Då måste man hantera det. För det kan inte vara så att bara de betalar priset. Alltså, det måste betalas av alla i samhället. Inte bara de som ligger på precis ovanför det som är minimigränsen. Och vad görs politiskt för att förändra det här? Och det här är den stora frågan som jag kan avsluta också med. Jag tror att arbetsjobb, språk, allt det där är instrument. Jag har försökt dressera, för att säga så, dressera min minister under tiden vi jobbade ihop väldigt, väldigt tätt. Så alltså, men det är bara instrument. Jobb är inte instrument. Du får inte integration genom jobb. För om du fick det så skulle alla ambassadörer vara jätteintegrerade. De har jobb och språk. Det är inte jobb, språk, kunskap och landet. Det är instrument. Integrationen är en känsla av att jag vill dela min framtid med er. Vi är ett vi. Era namn har nu blivit våra namn. Det är integration, en känsla av tillhörighet. Jobb är ett instrument för att snabbare komma till den känslan. Språket snabbare. Med hjälp av kunskap och landet kommer du snabbare dit. Men det är en känsla som integrerar. Jag vill vara en del av er. Och ni vill att jag ska vara en del av er. Det är en ömsesidig känsla. Och där är er uppdrag enorm. Både i Sverige, Svenska institutet och utomlands. Att bli katalysatorer i det där. För att vi politiker kan öppna arbetsmarknaden, eventuellt skapa lite jobb. Vi kan införa kurser. Men det där görs inte bara på ett sätt. Det görs på otroligt många olika sätt samtidigt. Om alla gör det, då kommer min dotter och er dotter att känna, men det här är mitt land. Om vi inte gör det, om vi överlåter saken åt politiker eller åt SFI eller åt Svenska institutet, då kommer det inte hända. Då kommer hon som det här
kvinnan som jag berättade om efter 40 år att tycka, ja, men det här är inte mitt land, det har aldrig varit mitt land. Och det är tragisk erfarenhet. Det är riktigt uppriktigt mänskligt tragisk erfarenhet. Efter 40 år säga, men jag har aldrig hört hit. Integration är en känsla av tillhörighet. Samhälle som vill ha människor inne. Och människorna som vill vara en del samhälle. Och det kräver enormt mycket av bägge två. Men vi måste lära oss det. För det kommer bli allt mer. I globala världen kommer bli allt mer uppspridat. Vi måste lära oss snabbt hantera det. Där tror jag att ni har en enormt stor roll att spela. Tack så hemskt mycket för att jag fick komma hit. Döva öron. Jag känner oss väldigt inspirerade. Stort tack för att du tog dig resan och tiden. Tack.